Nu ska det handla om vad som händer i kroppen när vi går över från konventionell mat till ekologisk mat. Familjen Palmberg i Haninge fick vara med om ett experiment som gick ut på att ta reda på just det. Först så åt familjen icke-ekologisk mat i en vecka och sen så gick de över till ekologisk mat. Ja, och ekologisk mat, det betyder ju att det är mat utan tillsatser, utan kemiska bekämpningsmedel och konstgödning vid produktionen och sådär. Nu har vi den stora glädjen att få hälsa Anette Palmberg. Välkommen hit. Du är mamma i familjen som bytte kost. Och så Jörgen Magner som är forskare vid Svenska Miljöinstitutet som har då analyserat resultaten av det här. Ja, berätta om experimentet först och främst. Vi åt konventionell mat i en vecka och ekologiskt i 2 veckor. Och sen lämnade vi urinprover under den tiden. Och vad visar de här proven när ni fick tillbaka dem? Att vi hade betydligt mindre bekämpningsmedel i kroppen. Hur kände du när du fick det här resultatet? Alltså jag blev irriterad. Varför då? Nej, men för att man hade allt det där i kroppen och att det försvann. Försvann när vi inte åt konventionell mat. Och så irriterad bara att man betalar för det, att man äter det. Men var det svårt? Jag tänker så här, när du åt konventionell mat, är det verkligen helt vanlig mat? Eller var det extra risig kost? Eller? Nej, alltså det var de livsmedlen vi brukar äta. Det var precis som vilken vanlig vecka som helst. Ja. Och sen när ni, det här själva, när ni bytte kost, var det svårt? Var det krångligt på något sätt? Vad var utmaningarna? Nej, alltså jag tyckte inte att det var så krångligt att byta. Alltså det var svårt att få tag i vissa livsmedel, men annars var det inte krångligt. Det var rätt skönt. Alltså man hade allt hemma och man visste vad man skulle laga. Ska vi, Stefan, titta lite grann på resultaten, hur det verkligen såg ut, vad de hade i kroppen? Du menar på de här bilderna? Ja, precis. Ska jag ta en sån eller? Ja, du kan bara berätta vad, vi ser. Liksom, vad det är, vi ser pappa och mamma och alltså, pojken, 3 år. Det stora i det här är att man verkligen ser en stor skillnad om man övergår från ekologisk, icke-ekologisk mat till ekologisk mat. Vi ser pappa 40 år här nu på bilden. Och vi ser en väldigt hög kolumn där. Ja, han hade ju tyvärr lite kvar utav vissa saker. Och vissa saker var till och med högre efter. Men generellt sett kan man ju säga att antalet bekämpningsmedel hade sjunkit där ganska kraftigt. Men, och varför ökar det då på någonting? Är det för, kan det vara något speciellt? TCP står det här. Det enda som vi kunde se från matdagböckerna var att, det ekologiska vinet skulle kunna vara det som skiljer. Då. Som du till exempel, Anette, inte dricker. Nej. Du drack inte vin. Nej, alltså och drick han drack vin. Jaha, eller så fuskan. No. Men du, jag måste bara innan vi går vidare. Alltså hur pålitligt är det här resultatet? Vi pratar om en familj på 3 personer, vi pratar om 1 vecka och 2 veckor. Ja. Kan man verkligen dra några slutsatser av det? Alltså det är en väldigt liten studie när man bara tittar på en familj. Däremot så kan man ju säga att det ligger ju i linje med vad man tidigare har sett inom forskningen. Så på så sätt så följde det ju det resultatet och på så sätt är det ganska tydligt också. Ja. Så det bekräftar det man har sett tidigare? Precis. Däremot kan man väl kanske lyfta att det skulle behövas mer forskning för att visa det här. Att det verkligen, om vi ser på Annettes kurva här, hur den såg ut. För där ser man ju en riktig skillnad faktiskt. Ser du den? Vad har vi den? Den ligger i mitten. Mamman, där. Ja, just det. Jo, där är väldigt stor skillnad. Och där kunde man ju se, det var lite roligt, det kunde vi se ur matdagböckerna också, att hon hade druckit 10 koppar kaffe en dag. Och då slog, var det dag 4 där, som den röda pelaren där på dag 4, period 1, som slog i toppen ordentligt faktiskt. Det var en tuff skillnad. 10 koppar kaffe. Ja, det är för mig det är ganska vad jag ligger på, tror jag. 10 koppar kaffe? Ja, det tror jag nog. Åh, herregud. Jag är nog uppe i en 4 nu redan. Idag. Men du, det absolut otäckaste tycker jag som förälder, det är ju när man tittar på pojken här, 3-årig pojke. Och så har han ätit vanlig mat och så är det massor med gifter i kroppen. Det såg ju likadant ut på tjejerna också, döttrarna, som är 11 och 13. Och det är ju att barn äter mer i förhållande till sin kroppsvikt och får i sig mer bekämpningsmedel än vad vuxna får. I och med att de växer under den här perioden. Men då undrar jag, här ser vi att man faktiskt får i sig de här gifterna, men är det farligt eller är det något som kroppen klarar av? Alltså även under den här konventionella perioden när man inte åt ekologiskt så ligger ju värdena liksom bra mycket under gränsvärdena som är satta av Livsmedelsverket. Så att på så sätt så kan man ju säga att det är ganska säkert att äta.
Sen finns det ju frågor om det här med mixtoxicitet, alltså att saker och ting tillsammans, kemikalier tillsammans kan verka och ge en högre effekt. Men jag menar, finns det ett ekologiskt alternativ så kanske man hellre undviker gifterna. Om man har råd, är det dyrare? Mm. Alltså vi tycker inte det idag. Det beror på lite från familj till familj vad man är beredd att offra också. Mm. Men under de här 2 veckorna så insåg vi att det är lätt att göra snabbmat hemma. Mm. Som man annars kanske bara svänger in på en restaurang och tar med sig hem. Och tar man bort de besöken och handlar de ekologiska varorna som det är erbjudanden på, då det blir inte så mycket dyrare. Men man måste tänka till lite på ett annat sätt. Ja, precis. Du får ju offra lite. Lite liksom. Mm. Tänker du annorlunda nu när efter att ha sett de här resultaten? Ja, men det gör jag. Alltså, vi handlar ju betydligt mer ekologiskt och även närodlat idag än vad vi gjorde innan. Men alltså, du går in och så handlar, det är inga konstigheter, du går inte specialkostaffär utan du bara väljer det ekologiska alternativet när det finns. Ja. Ja, det var ganska förvånande resultat tycker jag faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppade faktiskt till lite grann, det var så oerhört tydligt också. Tack så mycket för att ni var med oss den här morgonen och berättade om den här undersökningen. Tack.